God morgon och varmt välkomna till Vinnovas seminarium Öppna upp för innovation. Idag ska vi prata om hur vi säkrar kompetens till industrins gröna omställning och hur vi också skapar attraktiva och hållbara samhällen. Jag heter Jonas Brännström. Vi kommer att belysa dagens fråga ur väldigt många olika perspektiv och därför har vi flera spännande talare som strax kommer att släppas in. De sitter nu och väntar i en virtuell lobby. Vi vill skapa interaktion med er, så därför finns det möjlighet att ställa frågor, att kommentera det som sägs idag. Och därför skulle jag vilja be er att gå in på menti.com med koden 80 29 45 57. Där kan ni logga in och först svara på ett antal frågor, 2 stycken enkla frågor, så att vi tillsammans skapar en systemkarta som jag sen kommer att komma tillbaka till på slutet. Som inledning på det här seminariet så kommer vi om hållbar expansion i Norrbotten och Västerbotten. Så kommer vi få se en film. Den här framtidsspaningen, det är inte så att vi förutspår hur framtiden kommer att bli, det vet vi inte. Men med den här framtidsspaningen så har vi tagit fram några tänkbara positiva framtider. Och då kan vi sedan idag identifiera möjligheter, utveckla också hinder, kraftsamla, se hur vi ska utveckla arbetssätt så att vi når mot i den riktningen. Och då skulle jag vilja att vi ser filmen. Tack. Just nu ser vi blickar och drömmar riktas mot den växande industrialiseringen i Västerbotten och Norrbotten. Den gröna omställningen med utfasning av fossila bränslen är drivkraften i den förändring som sker, som både kommer ge oss möjligheter och utmaningar. Och jag skulle vilja visa er runt i några av de hållbara framtider vi kan komma att få uppleva 10 år från nu i Västerbotten och Norrbotten. Så välkomna allesammans till år 2032. Den industri som vi sett växa fram är nu i all sin prakt. Och den första bilden av 2032 visar oss ett studentfirande. Några ungar flyttar in i sin första egna bostad och de går till jobb och skola. De är en del av den nybyggaranda som beskriver den mänskliga kraften av samhällsomvandlingen. Unga som utforskar världens möjligheter där de själva har vuxit upp. Ett samhälle i snabb förändring för med sig nya tankar och idéer och normer utmanas. Och kanske är det därför nyföretagandet ständigt når nya höga nivåer i Västerbotten och Norrbotten. Tidigt togs också en inkluderingsstrategi fram med satsningar på allmännytta, kompetensutveckling och nya nischade utbildningsmöjligheter som leder till arbete i närområdet. Den andra bilden av 2032 visar oss byggboomen av samhällsservice, bostäder och platser för kultur och nöjesliv som tog fart då runt 20-talet. Politiker möjliggjorde snabbare tillståndsprocesser och varje lokal kraft har behövts här för att möta efterfrågan. Och såklart för att bevara det genuina och ge en lokal förankring. Här har det lokala samverkat med globala miljonsatsningar för att utmana både samhällets och industrins inrotade system. Den tredje bilden av år 2032 visar oss en ny värld av digitalisering och AI som drivit expansionen av industrierna. Och mindre orter runt omkring har fått en chans att växa genom möjligheter för distansarbete och digital vård och skola. Att Västerbotten och Norrbotten är ett område för teknikutveckling och ny innovation har attraherat entreprenörer från hela världen. Och vi kan nu följa hur ett digitalt startup-mecka växer fram. Norrbotten och Västerbotten är nu år 2032 en av Europas motorer i den gröna omställningen. Men samhällsomvandling kräver systemförståelse, både av ekosystem och av samhällssystem. För allting sitter ihop. Och eftersom vi förstod det då för 10 år sedan så har vi kunnat begränsa konflikter i markanvändningen och se en verkligt hållbar industrialisering växa fram. Men vad skymtar vi ännu längre fram? För den gröna omställningen är trots allt år 2032
bara påbörjad och flera spännande aktörer vill vara med här i samhällsomvandlingen och köper mark. Men tillbaka till idag, år 2022. Vad är det vi behöver göra för att skapa dessa möjliga framtider i Västerbotten och Norrbotten? Så då vill jag välkomna Lars Lundström, hållbarhetschef på H2 Green Steel, som ska producera fossilfritt stål i Svartbyn, Boden. Lars, när du ser på den här filmen och tänker på vilken roll ni tar, hur ser du på det? Ja, men hej allihopa och tack för att jag får vara med här idag och tack till er på Vinnova som samlar alla oss aktörer. Jag ser en jättefin film som jag tycker på många sätt sammanfattar både möjligheter och touchar på utmaningar. För det är klart att det finns utmaningar också. Och jag vill säga att det rimmar väldigt väl med vår syn på utvecklingspotentialen. På kort sikt så har vi ju som företag och som region en del trösklar att ta oss över. Med tillståndsansökningar, teknikutveckling, kraftöverföring, finansiering och massa sådana här saker. Men på lite längre sikt så pekar filmen verkligen på en av de största både möjligheterna och med digitalisering och talangattraktion, men också utmaningen. För att talangattraktionen kommer vara en jättestor utmaning tror jag för oss uppe i norr. Men vi vill se oss som en integrerad del av möjliggörandet av den här fina potentialen som finns och som vi ser i Norrbotten och Västerbotten. Ja, men strålande, tack. I den här integrerade rollen, då, vilka vill ni eller vilka samarbetar ni med idag och vilka ser ni potential att utveckla samarbete med? Vi ser oss, vi jobbar ju egentligen, vi vill jobba och jobbar med egentligen alla delar av samhället. Bodens kommun är ju förstås en kärna för oss, men vi vill ju se oss som en del av regionen Boden-Luleå och Norrbotten och då hela Sverige. Så hela den offentliga delen, vi behöver jobba jättenära med utbildningsdelarna av samhället hela vägen från förskola upp till universitet och högskola. Det lokala näringslivet, civilsamhället och egentligen invånarna. Så att vi behöver jobba med alla för att få den här helhetssynen och få allt det här att hända. Och de här talangerna som ni behöver och den rekrytering som ni behöver till företaget och de runt omkring er, så där, kan du berätta lite mer hur ni jobbar med den typen av kompetensförsörjning? Ja, vi är ju en startup fortfarande ska man säga på H2 Green Steel och just nu är vi 70 anställda, men vi strävar efter att bli uppåt 1800 anställda på plats i Boden-Luleå. Och nu håller vi på att bygga upp vår egen grundorganisation. Så det är vårt interna jobb, men så jobbar vi också externt nu både med myndigheter och med utbildningsväsendet för att både bygga upp utbildningar men också att skapa den här möjligheten att attrahera all den här talangen till Norrbotten. Och vi ser ju att vi vill ju få många fler när man går ut från högskola och gymnasium stanna kvar i Norrbotten, men vi behöver också få fler som flyttar till Norrbotten. Och då behövs den här helhetssynen på att flytta till och bo i Norrbotten. För att jobb är ju bara halva svaret. Den andra halvan är ju att ha någonstans att bo och ha fritidssysselsättningar. Det ska finnas kultur och sport och skola inte minst. Då. Ja, men strålande. Tack så mycket. Då tänker jag att det passar väldigt bra att vi släpper in nästa panel. Vi kommer att komma tillbaka till dig Lars, så tack så länge. Vi väntar på dig. Och då vill jag bjuda in Carina Sammeli, kommunstyrelseordförande i Luleå, Anders Warvner, Lernia och Mikael Nordlander, Vattenfall. Och då börjar jag med dig Carina. Nu har du hört lite grann vad Lars sa, du har sett den här filmen. Vad är dina tankar just nu? Men det första är ju att jag håller med väldigt mycket som är sagt och det är ju en jätteutmaning för vi är i en enorm tillväxt i norra Sverige, i Luleå. Vi har ett jätteintresse av att få flytta hit, få företag hit och då ska vi bygga ett samhälle som är hållbart på kort tid.
Och vi har inte mer pengar eller resurser till det nu än vi hade tidigare. Så att det betyder ju att vi måste samarbeta med andra för att få fram kompetens och resurser. Och inte minst andra kommuner, se och lära av dem. Vad gör vi och Boden har ett jättenära samarbete och hörs nästan dagligen kring hur vi kan samarbeta och avlasta varandra. Men också med andra myndigheter förstås. Vi ser ju en uppsjö projekt som staten försöker hjälpa oss med och olika aktörer. Allt från RISE till Vinnova förstås, Rådet för hållbara städer, som kommer med initiativ där vi kan få med, inte minst kring kunskapsbyggandet för hur vi ska klara av liksom att bygga snabbt och hållbart. Det är utmaningen. Stort tack. Jag tänker vi gå vidare till Anders Warvner. Ni jobbar en del med på Lernia med den här kompetensförsörjningen också och jobbar väldigt nära företagen. Kan du berätta lite mer hur ni jobbar? Jo, men det finns ju allt ifrån den mer liksom traditionella nära industritekniska utbildningarna till CNC-tekniker och operatörer som jag tror många känner till. Men framförallt tror jag vi slår ett slag för yrkeshögskolan där man ju faktiskt tar fram utbildningarna i nära dialog med arbetslivet. Och exempel på det är ju automationstekniker mot de digitala produktionssystemen. Vi jobbar med vindkraftsteknikutbildningar, elkraftsingenjörer. Och finessen med just den utbildningsformen är att den kan vara mycket mer snabb från ord till handling. Och det tror jag är någonting som vi som inom hela utbildningssektorn ska se som en stor vinst genom den dialogen man har då med de potentiella arbetsgivarna. Stort tack. Mikael Nordlander då på Vattenfall, ni jobbar ju väldigt mycket med såklart med energiförsörjning och med Hybrit där ni är en av parterna. När du har hört de som pratat tidigare och sett filmen, vad är dina tankar just nu? Jag tycker att alltså en sån här omställning gör man ju inte om man inte får med allihopa. Och vi samarbetar ju som företag för att energin och industrin hänger så intimt ihop. Men precis som H2 Green Steel var inne på tidigare, det här handlar ju både om att arbeta och att leva. Och vi har hållit på sedan 2016 nu i Hybrid och hittills satsat ungefär 2 miljarder på den här teknikutvecklingen, varav en del har kommit ifrån staten redan. Så redan där har vi haft ett gott brett samarbete. Vi har jobbat väldigt mycket med lokala entreprenörer och så mycket för att skicka en signal också att det här är en långsiktig satsning, det här är på riktigt. Så vi hoppas väldigt mycket att vi tillsammans kan skapa en attraktionskraft i norr så att vi kan säkerställa att hela den här transformationen kan äga rum. Vi vill ju liksom inte att den här omställningen ska vara bara nödvändig och driven av ett måste att ändra klimatet. Det här är ju faktiskt helt unika förutsättningar vi har i norr. Det borde vara väldigt, väldigt önskvärt att ändra klimatet. Det är det som är drivkraften egentligen. Stort tack. Ja, men det rimmar ju väldigt mycket med det jag tror framtida generationer kommer att vilja jobba med och riktigt sikta på det. Carina, när du tänker på det Mikael och Anders säger och sådär, vad tänker ni från kommunens sida och kanske också från, om du ser till hela Norrbotten kring de här frågorna? Men jag tror att vår största utmaning kommer ju vara kompetensförsörjning och attraktion. Vi har ju också dialoger med Vattenfall och industri och jag ser att det händer väldigt mycket kring kraftförsörjningsfrågor, det händer väldigt mycket kring tillståndsprocesser. Men de är ju lite lättare för där är det ju någon som bestämmer som har sista ordet. När det handlar om kompetensförsörjning så handlar det ju om tusentals människors individuella val att bo här och jobba inom de jobb som finns. Och den är mycket, mycket svårare att förändra. Å andra sidan har vi ju en unik möjlighet just nu. För precis som Mikael var inne på så är det ju här unika möjligheter just nu. Det är nu man gör en grön omställning och det finns människor, inte minst i yngre generationen, som faktiskt vill jobba med det och vill lägga sitt yrkesliv på att göra skillnad. Och det är de vi behöver få flytta hit. För det kommer inte räcka med de som redan bor i norra Sverige idag.
vi har ganska låg arbetslöshet, så att vi har ju haft hög tillväxt här länge. Så att vi kan som inte använda arbetskraftsreserven och bara utbilda om den eller utbilda in den till rätt jobb. Det kommer inte räcka, utan vi måste få människor att flytta hit. Och då är det ju hela livskedjan som ska funka. Då ska man tycka att man kan ha ett bra liv, en bra karriär, bra skola till sina barn. Man vill kunna åka iväg på nöjen utan att det är jättesvårt, men man vill också kunna gå på teater hemma. Det är en hel kedja som behöver funka. Och en hel del av vart man flyttar handlar ju också om bilden vart det är. Det är ju, de flesta svenskar eller europeer har ju inte varit i Luleå och sett hur det är här, utan det handlar också om en hel del marknadsföring. Och det kommer vi som kommun inte kunna göra själva, utan vi är ju jätteberoende av inte minst näringslivet, akademin, men andra delar. Och där har det väl också varit lite svårt. Är det statens jobb att jobba med attraktion i en särskild kommun? Ja, det har man nog inte riktigt tyckt. Utan därför får man jobba själv med det, och det är en jätteutmaning skulle jag säga. Ja, men tack. Då tror jag att då är det ju verkligen ett teamwork som måste till helt enkelt. Jag skulle vilja uppmana er alla att gå in på Menti och ställa frågor och kommentarer. Men jag skulle också vilja gå tillbaka till er alla. Vem som helst får svara. Men jag tänker kring den här internationella attraktiviteten och så vidare. Hur ser ni på att locka till internationell kompetens och så vidare då helt enkelt? Europa eller globalt helt enkelt? Vem som helst får hugga i. Jag säger dig Mikael, varsågod, hoppa in. Nej, men ur ett internationellt perspektiv så tror jag vi måste inse att Sverige anses vara väldigt, väldigt långt fram. Jag tycker så på Vattenfall så speglar sig det här väldigt tydligt i attraktionskraften varför man väljer att jobba hos oss. Jag får nästan varenda vecka frågor utifrån Europa från personer som vill jobba med de svenska industriprojekten och omställningen. Våra trainee-program har gått från att ha ett par hundra sökande per år till, jag tror det var 5 000 senaste året nu. Så det finns en otrolig dragningskraft för spetskompetens att jobba med det här. Om man vill jobba med de projekten som ligger allra längst fram, då är det väldigt många som tittar på Sverige nu. Så jag tror egentligen inte att det nödvändigtvis är den största utmaningen. Den största utmaningen tror jag kommer vara den volymen när det här ska genomföras. Och där kommer ju yrkeshögskolorna och det som Anders pratar om här kommer in där. Men då passar jag bollen till dig Anders då. Den här volymen och takten, alltså hastigheten och hur stort det här är. Hur ser du, vad kan ni göra i det sammanhanget? Men jag tror både för att knyta an till det Carina sa, att skapa förutsättningar för fler människor att vilja flytta in till den här regionen tror jag är helt vitalt. Och med tanke på att vi då kan vi som utbildningsaktörer, inkludera mina branschkollegor då, jag menar det är ju 200 000 som bara finns hos oss fristående aktörer för yrkesutbildningar. Och det vi av erfarenhet ser, det är att när arbetsgivaren är med och är konkreta med sina behov, då skapar det en attraktivitet för utbildningarna. Kan vi hitta de kanalerna sedan till att också vill så att säga, presentera en attraktiv boendesituation. Jag tror det är de knutarna som måste lösas. För utbildningskapaciteten finns. Vi har 5 000 elever som snurrar i våra system varje månad. Och vi har möjlighet att ta emot 30-40% fler. Det är den typen av frågor som vi diskuterar när vi har fått möjlighet att prata då med till exempel Luleå och Boden och deras samverkansprojekt kring kompetensförsörjning. Det man kommer tillbaka till är volymfrågan. Så att här tror jag att vi tillsammans egentligen kapacitetsmässigt kan lösa det. Men återigen, vinsten är när man som arbetsgivare kliver fram och säger vi har rekryteringsbehovet. Och kan vi göra det klokt tillsammans med er som är kommunföreträdare och säga att så här bygger vi det attraktiva samhället. Det är de knutarna som gör att individen väljer att utbilda sig och tittar mot Norrbotten som sin framtida boplats. Ja, men utmärkt. Och då tänker jag till dig då, Carina till exempel. Kan du berätta lite mer konkret, hur jobbar ni i kommuner i Norr- och Västerbotten tillsammans då för att lösa de här frågorna? Bostadsförsörjning, kompetens och så vidare, attraktivitet. För det har kommit in här på, det är många som undrar det på Menti. Så gärna om du kan berätta lite mer om det.
Ja, till att börja med, just nu är ju vi i en fas där det går väldigt, väldigt fort och där vi är med i många olika projekt. Men framförallt så samlar ju vi kraft och kunskap från varann. Vissa kommuner i norra Sverige har ju gjort sin förflyttning. Gällivare-Kiruna, som på grund av industri har behövt flytta hela städerna, kan man ju lära väldigt mycket av. Hur gör de när de flyttar ett samhälle och vad är det för nytt som byggs som människor vill bo i när de bosätter sig i Norrbotten? Så att det är mycket, och jag tittar jättemycket på Skellefteå såklart, som med sin industrietablering har ett jättetryck in. Så att det tittar vi på. Sen handlar det mycket om att bygga smart, liksom. Se till att använda varandras styrkor och resurser. Vi har ganska bra planberedskap i Luleå, så vi har ganska lätt att få nya aktörer att vilja bygga bostäder till exempel. Men då handlar det också om att ha dialogen kring vad är det då som ska byggas. Och det kan ju också vara en utmaning i kommuner som kanske inte har byggt så mycket på länge. Att våga vara lite kräsen och säga att det här vill vi inte byggs här. Det här tror inte vi är hållbart, trevligt, ett bra område på sikt, utan vi behöver ha andra saker än det som bara någon vill lägga pengar på. Det är viktigt att det är radhus här till exempel istället för bara lägenheter i det här området. För vi tror att det här samhället blir bättre. Så att det är ju en dialog vi har hela tiden, och just nu när det är hett, då är det ju lättare att ha den förstås. För det är ju annars det svåra. En kommun kommer aldrig klara av att bygga alla bostäder som behövs själv. Allmännyttan är inte så stor, vi har inte de pengarna. Utan det kommer krävas att andra vill investera hos oss. Och det samarbetet och liksom att hinna göra planerna innan, där lägger vi väldigt mycket energi på just nu. Och som sagt ingår då i projekt. Allt från visioner i norr för att se vad är attraktion, vad ser andra yrkesroller är det som vi skulle behöva göra. Viable Cities, hur bygger vi det här klimatneutralt så att människor vill bo här i framtiden? Hur bygger vi cirkulära system? Luleå är ju, mitt hus är ju nu, där jag sitter nu, är värmt av SSAB restprodukter. Vi har ju redan cirkulära omställningssystem. Hur gör vi dem klimatsmarta? För det är det våra medborgare i framtiden ska göra. Så att sådana liksom processer är vi inne i hela tiden nu. Och vissa av dem kanske inte blir av för att det inte kommer växa så fort som vi tror. Och andra kommer vi behöva göra mycket, mycket snabbare än vi idag vet. Men just nu är det en omformningsprocess. Okej, men vad är det som vi måste göra för att vara ett hållbart samhälle även om 10 år? Stort tack. Och bra passningar där också till nästa panel, för då kommer vi få höra kanske lite mer om visioner i norr och Viable Cities. Den sista frågan som jag skulle vilja ställa till er, det rör hur ni samarbetar med civilsamhället och så vidare, som ju ofta är väldigt viktiga för att få till både shit bland människor och få en plats attraktiv. Är det någonting som, Carina, du nickar, kan du fortsätta på den, och ni andra får gärna ta vid där. Alltså hur ser ni med samarbete med civilsamhället? Ja, men nu blir jag typiskt kommunalråd liksom. Men det är klart, vi lever av medborgares skattepengar och det är begränsat vad vi kan använda det till. Det betyder att vi behöver alltid använda andra krafter. Det kan vara näringslivet, men det kan ju också vara ideell kraft från civilsamhället. Människor som själv slår sig samman för att förändra någonting eller verka inom något de är intresserade av. Och det är ju faktiskt en av grunderna i både demokrati och i hur ett attraktivt samhälle är. Människor som enar sig kring någonting är liksom grunden i hur vi organiserar Sverige, oavsett om det är en fotbollsförening eller om det är en teaterförening eller om det är Rädda Barnen eller mer riktade mot olika grupper. Så att det måste vi ha och det måste vi samarbeta med. Som en kommun kan man ju gå in och stötta de här, liksom, se till att de klarar av att vara föreningar. För att en hel del av deras jobb behöver göras själv. Men också använda dem som kanaler. Det är ofta sammanslutningar som är väldigt, väldigt intresserade av specifika frågor som har kunskap om saker vi behöver för att få det att funka. Jag har till exempel en jätteaktiv Malmbanans vännerförening som kan jättemycket om järnväg. Det är jättebra kunskap för oss att ha in. De har liksom samlat alla i Luleå som är intresserade av järnvägsfrågor. Vad bra. Samarbeta med dem då när vi ändå jobbar med järnvägslösningar. Så att de behövs och behöver och vill ofta bidra mer än bara för sitt eget liksom, privata intresse. Tack Carina. Mikael, ni som stort företag, har ni något kontakter eller hur med civilsamhället? Hur jobbar ni med dem? Den typen av men det är klart, alltså, vi har ju en 100-årig historia av närvaro. Och det har ju även LKAB, SSAB och andra industrier som vi jobbar nära. Så visst, det finns en mycket kontakter och mycket aktivitet redan idag naturligtvis.
Men jag tror absolut att det finns ett behov att vi blir bättre på det. För om vi inte har en tätare kontakt, precis som Carina säger, alltså samhällsförändring kommer ifrån människor. Och jag tror det finns en risk här att näringslivet blir så fokuserad på sin uppgift att man inte bjuder in och inte blir tillräckligt bred. Och blir man inte det och inte får hela civilsamhället med sig, att man känner en delaktighet i den här omställningen, då ökar ju risken för målkonflikter och annat, och som vi såg i filmen här. Liksom man var inne tidigt på och tog diskussionerna innan 2032 hur man ska hantera målkonflikter och motstående intressen och så. Jag tror att känna delaktighet väldigt brett, att man är med i den här omställningen, det tror jag det är helt avgörande. Och vi gör mycket idag, men vi kan förmodligen göra mer. Och jag tror som sagt, vi får inte glömma bort det. Mm. Utmärkt, tack ska ni ha. Det jag tar med mig från er diskussion, det är lite grann att vi måste utmana oss själva och så vidare och hitta nya sätt, för att vi har den här både hastigheten i omställningen och hur mycket som behöver göras helt enkelt. Så stort tack till er. Nu ska vi byta panel här och gå lite mer vidare in på platsens attraktivitet och hur vi får till det. Det kommer också, jag ber också ställa frågor i Menti, kommentera. Jag har möjlighet här att se vilka frågor ni ställer, så jag ska försöka ta med det. Men nu skulle jag då vilja gå in på och välkomna Per Weihed, prorektor på Luleå tekniska universitet, Helena Bjarnegård, riksarkitekt, Francesca Cortey från Västerbottensteatern och Daniel Wilén på Arctic Game Lab. Om jag börjar med dig, Per, som lärosäte, vilken roll eller vilka roller har ni i den här omställningen? Så jag har ju lyssnat på tidigare paneler. Jag tänker jag delar väldigt mycket av deras syn, och vi är ju inne egentligen i någon mening i alla de frågorna som ni redan har diskuterat. Jag har nog inte haft ett enda möte med industrin de senaste 5-10 åren utan att den första frågan är kompetensförsörjning till exempel. Men på toppen av det som vi kanske inte har diskuterat så är det ju liksom innovationskraften i det här systemet. Forskning hänger väldigt intimt ihop med utbildningsinsatserna, så att på något sätt så bör vi lyfta in det i den här systemanalysen också, för att annars så blir det lite grann som vi har haft. Om vi hade då industrialiseringen här för 100 år sedan, så var ju den i någon mening ett sätt, om man nu ska uttrycka det lite, att Sverige brandskattade norra Sverige, och det var väldigt lite som kom tillbaks till samhället här uppe i form av utveckling, om man ska vara riktigt ärlig. Så att nu när vi går in i någon slags industriell revolution igen, så tror jag att man måste koppla på det här och fundera över förädlingsvärden i regionen. Hur ska vi kunna bidra med ökad fokus på innovationskraft, forskning? Och där har ju vi såklart ett jätteansvar. Men sen är det ju i de tunga samhällsfrågorna, vård, skola, omsorg. Vi utbildar lärare, vi utbildar vårdpersonal för att det här ska funka. Det är någon mening idag i den här delen av landet underkritiskt. Så att det finns jättemånga sådana här saker att fundera över. En annan sak som våra samhällsvetare jobbar med, det är ju demografifrågorna i det här systemet. Carina företräder ju en kommun vid kusten. Väldigt mycket händer vid kusten. I övrigt så händer det i Malmfälten, men regionen är oerhört mycket större. Så hur ser arbetsmarknadsregionerna ut i framtiden? Hur får vi med oss inlandet? Många av er kanske liksom vet den diskussionen som finns i Jokkmokk just nu om det kring det här med tillståndsfrågor, gruvors vara eller icke vara och så vidare. Så att det här är, skulle jag säga, existentiella frågor för att det här ska funka, och de måste man in i och bena i, och då har ju vi såklart som lärosäte ett stort ansvar att på något sätt beforska det och komma med fakta i de diskurserna som måste till, för att vi är inte framme där än, så kan jag väl säga. Så stoppar jag där, det finns väldigt mycket mer att säga. Ja, men tack så länge. Ja, men utbildning, forskning, innovation och de lösningar som utvecklas i norra och Västerbotten tillsammans med partners i resten av världen är såklart helt avgörande.
Om jag då går över till dig, Helena. Det nämndes tidigare lite visioner i norr och platsens attraktivitet. Du som är ordförande i Rådet för hållbara städer och så vidare. Hur tänker du kring de här frågorna? Jag sitter som ordförande i Rådet för hållbara städer där ett gäng myndigheter samlas och vi jobbar ju verkligen med att försöka få ihop på olika sätt, och det är precis det vi hör här idag också. Vi hör ju hur kompetensförsörjningen hänger ihop med attraktiva livsmiljöer och så vidare, och Carina lyfter ju de frågorna. Jag var med på ett möte med ett gäng kommunföreträdare för några månader sedan, och där lyfter man just hur ska vi kunna utveckla attraktiva livsmiljöer på kort tid så att vi faktiskt kan undvika att bli ett fly-in fly-out-samhälle, att vi får hit den kompetens som vi behöver, talangerna, och att de faktiskt vill flytta hit. De vill stanna kvar, bo, leva sina liv, och de vill fortsätta att göra det i många år framöver. Och då är ju platsutvecklingen, livsmiljöerna oerhört viktigt, och att man ser på dem med helhetssyn. För där måste vi också ha med oss både de miljömässiga aspekterna, de sociala och attraktiviteten. Att miljöerna runt omkring oss ska vara berikande för oss människor på olika sätt. Och då tänker jag att det här har ju skett förr. Det här har vi ju sett förr, och vi har sett hur just ingenjörskonsten, byggnadskonsten, scenkonsten och alla delarna i samhället och attraktiviteten och kompetensförsörjning, allting det hänger ihop. Tittar vi runt oss i världen så kan vi se att många av de platser som vi väljer att resa till, jag tänker så Alhambra till exempel, ja, men det var ju en plats som utvecklades på 700-talet när det just var en smältdegel mellan ingenjörskonst, teknik, konstnärer, arkitektur. Paris 1900, världsutställning, Eiffeltornet fanns på plats. Det var industrialiseringen var verkligen liksom kickade igång där, och samtidigt så jobbade man med de attraktiva livsmiljöerna. Konstnärerna var där, författarna var där, scenkonsten var där. Smältdegen fanns på plats, och där tog man ett stort utvecklingssteg i historien. Och det är väldigt intressant att se alla oss sitta här idag, för här har vi industrin, vi pratar om attraktiviteten, kompetensförsörjningen, vi har kommunerna, vi har civilsamhället med, och vi ska ju snart lyssna till Västerbottenteatern. Och jag tänker att det är det här som kan få samhället att verkligen växla upp när vi har med alla de här delarna. Och då ska vi komma ihåg att de unika platserna i Norrbotten och Västerbotten är verkligen unika. När Arktis hade sin utställning Kiruna Forever så blev den den gick oerhört bra utomlands. Blickarna vändes mot Norrbotten och Västerbotten. Det är ett intressant område. Det finns rikt friluftsliv, det finns rikt föreningsliv, det finns mycket. Och hur bygger vi attraktiva livsmiljöer som folk kan komma till och vilja stanna kvar i? Det är det som är nyckeln nu, tror jag, som är liksom grundbulten i att få det här att rulla och bli något riktigt bra. Jag stannar där nu. Stort tack, Helena. Men då tänker jag Francesca, vd på Västerbottensteatern, som ju kanske har blivit en symbol för mycket av det här, och Sara kulturhus och musikanternas uttåg har ni spelat. Det är helt fantastiskt. Kan du berätta lite grann hur ni jobbar med de här frågorna, och vad tänker du kring den här omställningen? Alltså, jag blir så otroligt glad och lite upphetsad, dels utav naturligtvis Helenas titt på tillbaka i världshistorien, men också måste jag säga Mikaels tankar kring vad är samhällsförvandling kontra samhällsförändring, och samhällsförändring styrs av människor medan samhällsförvandling styrs av oss då. Och världshistorien har ju visat på att det finns lite olika saker som genomför de här samhällsförvandlingarna. Det kan vara revolution eller andlig uppväckelse, då är det oftast dogmer som styr. Eller också kan det vara en ny tid och en banbrytande vetenskap som jag tycker vi befinner oss i nu, och som man kan blicka tillbaka till renässansen som då hade de här stora erorna, och också den ångan som togs fram på 1800-talet när vi jämför då med den gröna elen som fick sån banbrytande betydelse för hela samhället. Det man lätt kan missa, det är
det som Mikael pratar om, det här med samhällsförändringen, människorna. För att människor ska kunna ta till sig den nya tiden som är, så måste de känna sig inkluderade och med på tåget. Och där krävs det många insatser, medier, kanaler, möjligheter, platser för det. Och naturligtvis som anhängare av kulturen så tycker jag att kulturen är en alldeles utmärkt brygga mellan det gamla och det nya, men också mellan gamla människor och nya människor som kan komma från andra delar av världen. För att om vi ska lyckas med kompetensförsörjningen, då måste man känna sig inkluderad och välkommen i ett samhälle som man kanske aldrig har upplevt tidigare. Och det är klart att vi på Västerbottensteatern ser ju hela tiden hur vi ska kunna bidra då med konst och kultur. Men vi arbetar också otroligt mycket med civilsamhället. Förra året så arbetade vi ungefär med ett 30-tal olika organisationer, Röda Korset och Sensus och Ungdomshälsan och allt möjligt. Därför att vi vill försöka skapa de här bryggorna där kulturen kan vara en mötesplats. Så jag tror att den här första satsningen som man har gjort här i Skellefteå, men också på andra håll i norra Sverige, är otroligt viktigt för att vi inte ska få det där fly-in, fly-out-samhället. Men vi måste utveckla det på en större, bredare perspektiv. Och här tror jag, som jag sa tidigare, kanske jag är en varm anhängare av att man ska ha en speciell samordnare just för kulturen som kan titta på alla de olika fantastiska kulturinstitutioner som finns i norra Sverige. Hur kan vi hitta synergier? Hur kan vi samarbeta? Hur kan vi kanske till exempel samarbeta också med idrotten så att vi får ett rikt och brett fritidsliv, för livet består ju inte bara av arbete. Jag stannar där och säger som alla mina kollegor, det finns många spännande saker att tala om idag. Dig Daniel Wilén, Arctic Game Lab. Jag tänker att ni har väldigt mycket att bidra här med inkludering, nya kanaler och sådana saker och få en attraktivitet. Vad är ditt perspektiv på den här? Ja, men absolut. Och jag vill bara hålla med om det Francesca säger, det här med det behövs kanaler, det behövs platser. Jag menar kulturen, precis som spelindustrin också, har en infrastruktur. Den här infrastrukturen är andra saker än cykelvägar och motorvägar och broar. Vår infrastruktur bygger på någonting annat. Det är skolor, det är våra motorvägar, våra logistikvägar, våra broar, det är communities mellan kanske utbildning och näringsliv. Och vår råvara är ju talangen. Och är det någonting vi har lagt tid och energi på så är det just att utveckla talangen. Vi har närmare 1000 utbildningsplatser för spel i norra Sverige nu. Efter gymnasial utbildning, så det är både universitet, det är yrkeshögskola, det är folkhögskola, det är alla möjliga typer av utbildningsformer. Och det är ju någonting vi har lagt tid och energi på, för att talangen är det som hela den här industrin skriker efter. Och det är ju globalt. Och vi tror ju, om vi ska använda det här scenariotänket som Vinnova började med här, så tror vi att ett framtidsscenario kring övrig industri är ju det att maskiningenjörer, processingenjörer och liknande, de kommer att behöva de här visualiseringskunskaperna och verktygen i framtiden. Så det är ganska troligt att tänka sig att framtida utbildningar kommer att innehålla de här elementen. Men det är ju inte säkert att de som har velat utbilda sig inom spelindustrin faktiskt vill jobba inom annan industri, för de har ju andra personer. Det är kanske just det spel eller film eller kultur som de riktar sig mot. Så framtidens maskiningenjörer och processingenjörer, de behöver lära sig den här tekniken inom andra former av utbildningar. Och vi tror ju då att tittar man på globala stora företag och tittar man på utbildningssäten, så kan man ju tänka sig att de vill ju vara i den mylla där spel är starkt. Och varför då inte i norra Sverige? Så att satsningar på spelindustriutbildningar i norra Sverige kan faktiskt leda väg och vara ett lokomotiv för den gröna omställningen också. Stort tack. Det har kommit lite Menti-frågor här som den som först hugger får gärna ta den. Och det handlar om spridningseffekterna lite grann. Alltså nu sker ju allt det här och det sker allt det här spännande nu helt enkelt. Och då tänker jag att det är ju inte bara det är inte långt ifrån bara en regional fråga, utan det handlar ju om nationell spridning och internationella möjligheter och så vidare. Hur ser ni på att få till den som en motor i omställningen, verkligen mena det på något sätt? En global motor. Helena, varsågod. Ja, jag börjar bara. Jag tänker att lite grann jag var inne på här, på attraktiviteten. Det finns ett stort intresse för norra Sverige utomlands. Jag tror inte vi förstår hur stort det är faktiskt. För
Vi skickade en springare till Ursula von der Leyens möte förra veckan och berättade om visioner i norr, och direkt ville de veta mer på EU-parlamentet och eftersökte information på engelska och sa att det här är en förebild. Och jag tänker att det var bara ett exempel. Vi ser ju hur liksom, världens blickar nu vänds mot norra Sverige faktiskt. Och det som kommer att ske i norra Sverige, det kommer människor att se. Och vi pratade ju om det förut också, att jag tror att att det lokala väldigt har mycket med det globala att göra. Och vi lever ju i den typen av värld nu. Så att jag tror att om vi kraftsamlar och krokar arm och väljer att visa upp det som händer i norra Sverige, så kommer det att synas. Jag är helt säker på det. Det finns en attraktivitet i den delen av landet. Härligt. Per, du får gärna fortsätta utveckla det. Ja, men det är ju helt rätt, och vi är ju absolut inne i både nationella och internationella samverkansprojekt av olika slag utifrån perspektivet att vi nu är lite grann en showcase för hela världen i att ställa om till ett fossilfritt samhälle, och det ska vi såklart utnyttja på ett smart sätt. Jag vill ändå liksom lyfta den frågan lite grann i ett lite mera lokalt perspektiv, för jag tycker det är viktigt, för att väldigt mycket av det som händer nu är fokuserat längs kusten och uppe i Malmfälten, men Västerbotten och Norrbotten är så mycket mera än bara kustkommunerna och Gällivare, Kiruna, och det måste vi liksom på något sätt fundera över. Jag tror ju då att utifrån att vi nu ställer om samhället, vi elektrifierar, vi bygger ett vätgasbaserat energisystem, så finns det otroliga möjligheter i att krympa arbetsmarknadsregionerna här uppe också. Inte minst, det finns en del jättespännande projekt i Skellefteå nu till exempel kring elflyg, och få den här regionen att krympa lite grann, så att man i någon mening förstår att man kan faktiskt bo var som helst i den här regionen och ha en halvtimme till jobbet. Och sen kan man faktiskt kanske jobba väldigt mycket hemifrån, inte med alla. H2Gs behöver väl en del folk på plats kanske, men jag tror att det är det systemperspektivet som utifrån det här goda samhällsperspektivet, så måste vi fundera i hur fasen får vi med oss Jokkmokk, hur får vi med oss Arjeplog och så vidare. För att får vi inte det, så bygger vi in ganska otäcka strukturer i den här samhällsomvandlingen. Och det är också, finns en jättestor, som vi kanske kan komma tillbaks till, en genusaspekt i det här också, som är jätteviktig att fundera över. För vad vi gör nu är att vi utbildar tjejer i högre utsträckning än killar. Högutbildade tjejer vill såklart ha bra jobb. Finns inte de där de bor, så drar de. Så att vi håller på och bygger ett system nu som är lite otäckt. Jag vet, jag pratar för länge och stannar. Jag släpper in kort, Francesca och Daniel, korta perspektiv på den, så behöver vi tyvärr gå vidare. Jag tror att vi pratar mycket om hållbart samhälle, vi pratar mycket om grön el och klimatomställning och så vidare. Men vi får inte glömma att hela den här regionen ligger i en annan nation historiskt sett. Vi ligger mitt i Sápmi, och den kunskap och den erfarenhet och den historiska perspektiv som de samiska folken har får vi inte glömma av i detta, för då kommer vi inte skapa ett hållbart samhälle. Och vi kommer inte heller att få den här riktigt fina attraktionen som gäller också utomlands. Jag pratade precis till exempel med Kanadas ambassad som arbetar mycket med just ursprungsbefolkning och i tankar kring ett hållbart samhälle. Så det är ytterligare en aspekt att komma ihåg. Stort tack Francesca. Daniel, lägg till. Ja, väldigt kort. Jag vill bara flagga för det som händer i Jörn nu. Titta på Jörn exempelvis. Och spelbyar som växer upp med spelstudios som flyttar in från andra delar av världen till och med för att värma upp samhällen som har varit på nedåtgång. Fantastiskt att se. Härligt. Jörn är för framtiden, det tycker jag faktiskt är väldigt positivt. Nej, men det är väldigt viktigt det där. Det är helt centralt. Och då tänkte jag, då går vi lite mer in i reflektionsmode här. Jag skulle vilja be Helena att du stannar kvar och bjuda in Lars som inledde dagen och morgonen här, och Karina från Luleå kommun. Lars, jag börjar med dig. Nu har du hört, du inledde lite grann. Vad tänker du just nu?
samverkan, och jag blir superinspirerad när jag hör kulturen, akademin, de här delarna, och göra den här historiska kopplingen. För vi är inne i en modern samhällsutveckling som ska gå fort nu, den måste gå fort, men vi måste också komma ihåg tradition, bevara det genuina och balansera det här. Vi ska inte titta bakåt, vi ska lära oss av allt det fina som finns i Norr- och Västerbotten då. Och vi som företag, jag tycker vi har en jätteviktig del i att se oss själva som en accelerator av den här utvecklingen. Vi ska inte dominera den här utvecklingen. Det tycker jag man kan lära sig i den andra industriella revolutionen, att företag ska accelerera, inte dominera utveckling. Och vi vill ju vara med som en del av att göra det här och att faktiskt nå det som jag tycker vi tillsammans med Boden-Luleå pratar om, kanske i mina ord, men ändå att landa i ett integrerat samhälle som är jämställt. Och det var någon som tog upp jämställdhet och jämlikhet där, det är superviktigt. Men också att balansera det såklart med det vi pratar mest om, cirkularitet. Så att där tycker jag att jag blir jätteinspirerad av att höra alla de här intrycken och att vi ser det som faktiskt ett helhetssystem. Och vi har så mycket att lära industrin av övriga delar av samhället, vill jag också säga. Stort tack, Lars. Carina, du har också hängt med här ett tag. Vad tänker du just nu? På att det här accelerera istället för dominera, det är väl tankar, och inkludering, det är väl tankar i din, som du också var inne på. Ja, men så är det. Och jag ska också säga att en av konsten är ju att vara attraktiv för de som ännu inte bor här, utan att sluta vara attraktiv för de som redan bor här. Vi är ju redan en stad där liksom nästan 80 000 har valt att bo i Luleå, 250 000 har valt Norrbotten och Västerbotten var och en för sig då. Det är ju värden de har valt för att vilja bo här. Jag har flyttat till Norrbotten, till Luleå. Men sen måste vi dessutom bli något större än det, utan att tappa liksom det som är vår själ. För gör vi en omställning och en stor industrialisering och det flyttar hit massa människor och vi inte har med dem som bor här idag, då kommer vi ha problem. Och det kommer bli konfliktfyllt, och det ser vi också här och var i världen där man inte har gått i takt. Så det är ju liksom en utmaning, bygg på det vi har, men sluta inte att vara det vi är. Utan då handlar det om att vara välkomnande, inkluderande för de som kommer hit, att det ska vara lätt och trevligt att bosätta sig i vår region. Och framförallt behöver vi prata mycket, mycket mer om barn och unga. Det är ju ofta så att jag pratar ju om grön omställning i industri. Jag vet allt om vätgastillverkning som jag inte visste för 2 år sedan. Men det är ju inte det som kommer att avgöra att människor bosätter sig här, utan det handlar ju om att det är unga människor som kommer vilja flytta till det här stället. Barnfamiljer som kommer vilja bo här, och barn som växer upp här som kommer vilja fortsätta bo här när de blir vuxna och går ut i yrkeslivet. Och det är också svårt, för de är heller inte så resursstarka. Som politiker så är man lite opinionskänslig. Så de här grupperna är ju inte opinion, utan de smiter ju under. Så den är en punkt som jag bara vill spela upp, att vi behöver ha mycket, mycket mer fokus på än om vi bara svarar på förfrågningar av vad människor vill prata med oss. Stort tack. Helena, hur tänker du kring hur ska vi få alla de här skeendena på något sätt att samspela på ett bra sätt? Vad tänker du kring det? Du är mutad. Nu är jag mutad. Ja, jag tror... Det är lätt, ingen fara. Lätt hänt. Vi måste skapa utrymme mitt i allt det där som är så bråttom. Utrymme för att bjuda in fler till samtalet och i arbetet. Och ibland så är det svårt att se den där kortsiktiga nyttan av att tänka långsiktigt och verkligen liksom ha samtalet på riktigt och fundera igenom innan man utvecklar någonting. Men det är det vi behöver göra. Vi behöver sätta hållbarhet, kvalitet, attraktivitet i centrum, för det är det som är grunden i att bygga ett attraktivt samhälle på lång sikt. Och det här är så stora investeringar så vi får inte liksom göra fel där, även om det är bråttom. Och de som sitter i mitten av allt detta, kommunerna, var inte rädda för att be om hjälp.
Vi förstår att ni har det tufft och för att hinna skapa det här utrymmet så kanske vi från staten behöver hjälpa till på olika sätt. Men det måste ju ske på era villkor, på det sättet som är bra för er, och vi behöver lyssna på er. Så vi inom staten, vi måste kavla upp armarna, vi måste samordna oss, vi måste lyssna på er och höra vad ni behöver för hjälp. För utvecklingen i Sverige, det är viktigt för hela Sverige. Det är en nationell angelägenhet och det är dags att kavla upp ärmarna nationellt. Stort tack för det. Det är ju en otroligt viktigt, tror jag, det där att vi inte bara diskuterar behov och utmaningar och så vidare, också att bjuda in konkret till det vi kan göra från alla håll och kanter. Så det är väl helt centralt. Tiden går nu och jag ska se om vi har en sista fråga härifrån Menti. Det kommer frågan då kring det här med hela samhället, eller jag pratar om inland och kust och sådana saker. Carina, om jag vänder sista frågan till dig och så vidare. Hur jobbar Norrbotten? Är ju mer än Malmfälten, det är Tornedalen, det är Arjeplog, det är Arvidsjaur och Älvsbyn. Hur jobbar ni med där för att få till den här inkluderingen? Vi har ju samarbeten förstås vi har ju ett kommunförbund till exempel och har ju samarbeten mellan kommunerna. Mötet innan idag var faktiskt med alla mina kollegor runt om i länet. Men jag ska säga att det som händer nu är i så stor magnitud så att det kommer komma mer än de satsningar som vi ser just nu. Och dessutom finns det väldigt mycket kringverksamhet i det. Vilket betyder att just nu så finns det nog en ganska bra framtidstro i stora delar av länet över att det kommer finnas mer arbetstillfällen. Dessutom ser vi ju att efter en pandemi så är vi inte alls lika bundna av att hela dagarna bo nära ditt kontor eller din arbetsplats, utan man tänker sig att man kan bo på lite fler ställen. Det ser ju vi. Jag har ju vänner som har flyttat upp från Stockholm för att pendla till jobb i Stockholm, för de behöver bara vara där 2 dagar i veckan, men de kan leva ett liv i Luleå. Jag har ju också vänner som har lämnat Luleå för att bo på andra ställen i Norrbotten för att det går att pendla. Så det där är ju en pendel åt 2 håll, men det skapar ju nya möjligheter att befinna sig på andra ställen. Men just nu så är det ju ett extremt tryck här. Alltså pratar jag med företag i Luleå så saknar de arbetskraft överallt. Det betyder ju också att man anställer ju människor runt omkring och hela värdekedjan blir större än tidigare. Sen behöver vi se till att den inte skapar utsatthet, och inte minst handlar det ju om att ha bra kommunikationer, både liksom digitala sådana men också rent fysiska, så att hela samhället kan växa i norra Sverige. Men jag tror inte att det här är slutet, liksom, att nu är vi på toppen och sen kommer det gå neråt, utan jag ser ju snarare att det kommer accelerera upp, för de här satsningarna som görs kommer ju snart börja verka. Människor bor här och det blir en större total ekonomi, större totalt samhälle. Så vi är egentligen bara i början, och är det något som pandemin då kanske har fört med sig på den positiva sidan, då är ju att vår förmåga att jobba mer gränsöverskridande, och det är sådana här saker som vi gör idag helt enkelt. Så det finns ju många skäl att vara hoppfull. Stort tack till er, stort tack Lars, stort tack till Lena, stort tack Carina. Jag skulle vilja nu släppa in Stina Billinger, statssekreterare på Näringsdepartementet, och Darja Isaksson, generaldirektör vid Nova. Darja, du får börja. Vad har du hört idag och vad tänker du om det? Jag sitter mest bara och känner mig fantastiskt glad. Det jag tänker är, det vi vet, det är att nu ser vi ju samhällsomställning i praktiken. Det är vad det handlar om. Den här omställningen som är vår generations ansvar. Det är bara vi som har chansen nu att skapa ett samhälle som är bättre än det vi lämnar bakom oss. Den här framtiden vet vi kräver den här helhetssynen, att vi jobbar tillsammans. Och vi påminns här och ser konkreta exempel. Vi vet att svenskt näringsliv mångmiljard satsar på sätt som visar både ledarskap i omställningen. Det väcker respekt och nyfikenhet i världen. Jag påmindes om det när jag var på COP26-konferensen. Ofta i möten med EU-kommissionen. Världen tittar på Sverige. Det ledarskapet attraherar redan talanger, kapital, partnerskapen man bygger klarar av att börja driva fram nya ekosystem, och det är de vi kommer att behöva både för omställningen i Sverige lokalt, nationellt och för att bidra till världen. Men det som också uttrycks på så många olika sätt här, det är att om vi ska kunna ta vara på de här möjligheterna, då måste vi jobba tillsammans ur ett helhetsperspektiv. Och då har vi hört, vi vet omställningen görs möjlig genom teknik och kunskap som finns i akademin och näringslivet. Förutsättningar har varit långsiktiga satsningar på forskning och innovation inom svenska styrkeområden, världsledande gruvindustri, fossilfritt stål, batteriteknik, hållbara teknikmaterial, byggmaterial.
Men också kreativa näringar som är helt avgörande för att skapa samhällen som vi älskar att vara människor i. Det handlar om att stimulera vår kreativitet, vår gemensamma förmåga till reflektion, inkludera en mångfald av perspektiv. Det här är inte nice to have. Det är ju avgörande för att vi ska kunna vara ett innovativt samhälle, ett attraktivt samhälle, ett hållbart samhälle. Och därför är det fantastiskt att höra också näringslivet prata om vikten av att arbeta tillsammans med till exempel civilsamhället. Och sen har vi hört rätt mycket om vikten av att det offentliga tar sitt ansvar. Att nationella myndigheter, kommuner, regioner har roller att spela i satsningar på infrastruktur, att det ska komma i tid, bidra till att säkra kompetens, talangattraktion. Jag älskar de internationella perspektiven. Jag vet att spelbranschen de har alltid sourcat talanger från hela världen. Vi är ett av de bästa länderna i världen på det. Men då tar man med sig de här perspektiven och säger okej, hur kan vi jobba på nya sätt med kompetensutveckling och lärande? Och så har vi hört reflektioner om vikten av att då inkludera medborgare, civilsamhälle i att skapa till exempel visionerna. Vad är det? Vilken framtid är faktiskt möjlig? De lösningar som gör samhällen attraktiva och hållbara. Carina sa, vi behöver jobba smart tillsammans. Ingen av oss sitter på alla de resurserna som krävs för lösningen, men tillsammans så kan vi det. Så om jag ska göra någon reflektion så är det klart att jag är jättestolt över Vinnovas uppdrag från regeringen att fortsätta göra långsiktiga satsningar på både forskning och innovation i samverkan mellan alla de aktörer vi ser här. Det ska vi fortsätta göra, skulle vilja göra ännu mer, men fortsätta utveckla. Men vi kan också på kort och lång sikt bidra, till exempel genom den här satsningen tillsammans med andra myndigheter på Visioner i norr, där kreativa team tar fram de här idéerna om hur det kan se ut. Eller strategiska projekt om allt ifrån tillståndsgivning till bättre förutsättningar för infrastruktur. Men så vill jag också säga, vi är också en statlig myndighet. Vi är också en aktör. Vi behöver därför också ta ansvar och bidra till de här nya arbetssätten. Så vi behöver också utveckla hur vi jobbar. Och det gör vi tillsammans, till exempel i Rådet för hållbara städer med andra myndigheter, att lyssna in, vad kan vi göra tillsammans. I Viable Cities, där vi utvecklar hur jobbar vi på strategisk nivå med kommuner och med bredda myndigheter för att stötta dem i omställningen. Så det är väl de tankarna som för runt i huvudet, och då tycker jag att det viktigaste budskapet, tror jag, från oss alla här, det här är ju inte en angelägenhet för norra Sverige, utan det är en nödvändig samhällsomställning som har dragit igång. Den skapar möjligheter för oss allihopa, det visar ledarskap i världen, och ja, det är ju någonting som man bara borde göra allt för att kunna bidra till. Så jag sitter lite så här nyfiket och tänker, Stina, du som är en representant för vår uppdragsgivare, och vad tänker du om så här, politikens roll i det här och allt som du hör? Vad tar du med dig? Ja, jag tar med mig otroligt mycket energi och väldigt många kloka tankar. Förstås, jag är enormt inspirerad. Det här var en av mina bästa morgnar på länge. När man sitter på näringsdepartementet så ibland så kan man förledas att tro att om vi bara fixar snabbare tillståndsprocesser och trollar lite grann, så kommer den här omställningen i norr att hända. Och det tyckte jag, det tar jag med mig av det här samtalet, att vi behöver bli ännu bättre på att sätta människan i centrum. Det här är inte en industriell omställning, det är det också, men det är människan, kanske inte så mycket industrin i den här omställningen som vi befinner oss i, som vi som jobbar med politik behöver tänka mycket, mycket mer på. Sen finns det ju ett antal helt självklara saker som det statliga perspektivet ska bidra med. Vi ska säkerställa att de statliga myndigheterna är med och understödjer och är stöttande krafter till näringslivet i norr, till kommuner och regioner i norr. Och det är ju det som vi ser exempel på idag. Jag tänker också på två aspekter av infrastruktur som vi inte kanske har pratat så mycket om. Dels den rent fysiska infrastrukturen. Carina var inne lite grann på att man måste kunna resa in och ut. Och där har ju från vårt håll, regeringshåll, ett jättetydligt ansvar att resurssätta och att ta den här omställningen på allvar, så att det blir lätt att resa till och från Norrland, och även på ett då, hållbart sätt. Det är också någonting som de statliga myndigheterna jobbar med. Trafikverket har fått ett uppdrag att titta just på detta, men det tror jag är en jätteviktig aspekt. Jag har själv försökt att ta mig upp och se musikanternas uttåg, som är en av mina
bästa böcker någonsin, med tåg. Och det är ju i sanning inte så himla enkelt att göra det. Så att det där är ju någonting som vi på något sätt alla behöver jobba med. Infrastrukturaspekten. Sen tycker jag att det är en annan infrastruktur som vi inte heller har pratat så mycket om, och det är digitaliseringen. Jag tror inte att den utvecklingen som jag inte kände till, som Daniel pekar på i Jörn, den skulle ju inte ske utan bra nät. Så det är klart att hur vi tänker till från ett statligt håll på att säkerställa att det finns bra internet i hela landet, det är också en sån infrastrukturaspekt som låter lite trälig kanske, men som jag ändå tror är helt avgörande. Där tycker jag att det är intressant att 5G-utbyggnaden nu, den börjar ute i kapillärerna och sen så kommer den in i storstäderna. Och sen så givetvis infrastrukturen för kompetensförsörjning. Jag menar, omställningsstudiestödet har inte nämnts här, men den här kompetensförsörjningen som alla pekar på, det som vi behöver få till, den har ju fått en jätteskjuts i och med det här fantastiska omställningsstudiestödet som faktiskt gör att människor mitt i livet som har ett yrke kan kompetensutveckla sig eller kan byta yrke. Och det är klart att det där behöver vi både för att den industri i norr som just nu håller på att ställa om får den där spetskompetensen, men vi behöver också för att man ska kunna kanske ta med en partner som behöver ställa om yrke. Vi bygger ut kunskapslyften. Det är klart att Per och hans kollegor i universitetsvärlden märker av det. Vi gör ett specifikt kompetenslyft för klimatomställning som kommer att materialiseras här. Men det är ju just genom att ännu tydligare tänka på människan. Vad är det för typ av samhälle som den enskilda människan vill leva i? Och då kommer man in i de här mycket svårare sakerna som spänningen stad-land, jämlikt, jämställt samhälle. Vad finns det för nya moderna? Det kanske inte blir en kvinnofälla nu här uppe. Det kanske blir nya mansfällor som skapas här uppe. Och hur säkerställer vi att vi från hela Sverige kan glädjas och vara stolta över den här utvecklingen som sker i norr och inte skapa avundsjuka och liksom dra vårt samhälle isär. Och de aspekterna pratar vi lite mindre om på Näringsdepartementet. Så det är en sån fråga som jag tar med mig mycket mer. Alltså hur kan vi från ett näringspolitiskt perspektiv också orka prata om de här spänningsaspekterna där det kanske inte längre är så mycket landet mot Stockholm, utan det är den stora staden i länet mot de mindre städerna eller samhällena i länet. Det är liksom där spänningen sker. Så att jag är otroligt inspirerad. Jag känner att jag tror att det här med att ha en nationell samordnare för det här, Peter Larsson, har spelat roll, och jag tar med mig många aspekter som vi ska tänka mer på i vårt arbete med att facilitera den här fantastiska omställningen som sker. Stort tack Stina, och det får faktiskt bli slutorden för det här seminariet. Jag skulle vilja tacka dig Stina, Darja, stort tack, och alla medverkande. Ni har inte fått prata superlänge var och en, men ni har bidragit till att vi alla har blivit väldigt berikade den här morgonen. Jag hoppas vi kan ta med oss den här goda känslan. Vi har också den här systemkartan som jag nämnde inledningsvis. Vi kan gärna lägga upp den. Så här ser det ut. Ni som är här, ni visar ju verkligen på den här bredden. Så det var ju fantastiskt roligt att se. Vilken svärm. Och ni jobbar väldigt nära lösningen på problemet, ser jag också. Fantastiskt roligt att se. Fortsätt gärna vara inloggade på Menti, för det kommer finnas möjlighet att fylla i en utvärdering. Så gör väldigt gärna det. Så med de orden så skulle jag helt enkelt vilja avsluta det här. Tacka er och tacka alla som har fixat här bakom mig också. Och så önskar jag alla en härlig dag och sen en trevlig helg. Tack så mycket.